Det är bra, hörni! Det är bra, Linus! Det är bra, tjejer! Kom igen, Sara! Det är bra! Spreading into the bed at the moment! Det är bra, Sara! Det är bra! Woo! Går det bra, Sara? Ja, skitbra! Är det kul? Ja. Nice. Ska vi se vart de andra trollen tog vägen. Där är vi, Ada. Måste jag komma? Då åker vi, åker bräda. Skitbra. Där har vi dem. Vårt skidcrew. Numera snowboardcrew. Ronja, hon är grymmast av oss. Pågår snowboard. Hon kan svänga. Ja. Här kommer Linus är borta. Sara är bakom mig. Går det bra? Min snowboard. Jag har för mycket zoom känner jag. Bara. Ja, det var väl allt för nu. Kul att se och åka. Jag är inte så bra på att filma och åka snowboard samtidigt. Så. Sen ses vi.